Men det finns ingen annan fjäril som har så, eller liksom ändrar. Det är ju ganska kort. Oj, oj. Mm, om han är sur. Men han ska tillbaka i vattnet. Fiskar ni upp den ur vattnet? Ja. Det är klart. Okej, han ska tillbaka. Jag ska stanna vid vattnet. Ta bara bild, ja. Men kamera, jävel. Ge den då. Du såg nu hur han har en fin stor. Jag har den jättefin. Oj, han är helt fucking flossig. Vill du göra det? Ska jag göra det? Ja. Då kan jag titta på. Eller jag kan ha. Åh, vad söt! Kan du hålla ner lite? Ner lite? Ja. Hur vill du ha den? Nu var den alltså i vattenkanten. Ja, här! Där. Han kommer fatta att han ska göra. Nej. Men filmar ni? Jag filmar. Vad söt? Hej då. Jag kan inte lägga ner strupen då, Max. Åh, vad du är farlig. Oj, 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 oj. Nej, vad häftig. Vad chill den är. Ja, uppnå. Jag har inte velat se en sån simmande stor. Alltid, väldigt länge.